Esam, var är du? Vad säger Esam? Ja. Esam, han ska ha den. Han sitter där borta. Där det. Esam. Där är han. Esam. Fan, du får vakna. Du ska ju sätta igång. Du ska vakna ju. Du ska köra grejen här. Det är Viva Festival. Viva Festival 2013. Ja. Det är jag som är Esam Naruzi. Lördag. Kanske. Komedi blir det av. Kaffe, komedi, scen. Var går jag? Ungefär 10 minuter kvar och sen kör Viva Festival 2013 igång. Grillen är tänd. De har turbo på en av grillarna så mycket vi ska grilla idag. Personalen håller på att samlas, vakterna håller på att samordna. Tälten är uppe, banden håller på att soundchecka. Det ska bli fett mycket blues, fett mycket jazz och framförallt fett mycket trevlig stämning, skratt och komedi. Missa inte Viva Festival 2013. Det är jag som är Esam. In someone else's kiss I'll always be in love with you. Du behöver inte vara nervös för att stå här, Liggan. För går det dåligt så kan du bara kliva av. I Malmö är det, för att inte jag att det är. Titta, nu fick ni se mig också. Malmö. Hur många är från Malmö? Där är jag. Ja. Vad heter du? Pontus. Och du heter? Hanna. Har ni sett komedin här idag? Om vi har sett vad? Komedin som var nyss. Ja. Hur var det? Var det bra? Det var riktigt bra. Vi satt längst fram. Ja, men, vad uppskattar ni mest? Vilket var det roligaste skämtet? Det roligaste skämtet? Ja, det vet jag inte. Men jag uppskattade mamma. Det var din mamma som körde kumpor? Biggan. Hej Biggan! This is definitely an awesome place. The atmosphere, the people, quarter one, all the guys here at Viva are fantastic people, and the appreciation for the music is just awesome for all the bands. So it's one of those memorable places to play, and definitely one of the highlights of the tour. Okej, Esam här, Viva Festivalen 2013. Vi ska göra en så kallad ambush-intervju. Det är att vi bara går in och trycker upp kameran i huvudet på dem och sätter en mic framför och frågar dem vad de tycker. Enda sättet att få ett genuint ärligt svar. Häng med. Hej, jag heter Esam och jag är konferencier här idag. Vad heter du? Berit. Vad tycker du om festivalen hittills? Jag tycker det är jättebra, men jag tycker att jag spelar lite för högt faktiskt. Vad blev det för något? Ja, detta är skampi grisbett. Jättegott. What do you think about the food? I haven't eaten it yet. I'm just about to eat it, but it smells nice. So I'm hopeful that it'll be very good. And what about the staff? They're doing a good job. They're very friendly. You can identify them because they're all dressed in black, and they are diverse, different backgrounds. Jag intervjuade precis en tjej som tyckte att Justin Bieber borde vi ha hit. Nej, du tar inte någon annan. Vem tycker du vi ska ta? Jag heter John Mayer eller Van Morrison. Nu kör vi. Är ni med? Rosenblada, Rosenblada, kom gör mitt hjärta glad.
Hon gör mig svag och matt. Glömma mitt jag i natt, det var vi. Efter vårt stjärnefall, ge mig en öl en kall och drick mig till. Beaver Festival is a magical, it's a magical festival, which it's like Dan said, it's like the highlight of our, one of the highlights of our tour. We love it. Every year we love coming. Getting to play in front of a great crowd with great people in a great venue, and there's so many young, beautiful people and people of all ages appreciating music, and that's what we do. There's people who appreciate music, that's what we love. Varför pratar du på det sättet? Ahmed, du bryter. Du bryter. Jag kommer till Skåne. Det är så här, Ahmed, vill du bli svenska lärare? Det är så. Johan, vi ska av här. Fan vad du är trög. Ja, och jag har badat i sommar. Jag har simmat och det är så skönt för allt för att hänga fritt. Inget som tar emot någonstans. Jag bara, vad simma. De här hänger som ekolod. Jag bara undrar, var är den nu?